Oskar, Niklas. Jag kommer välja en tjej idag som jag absolut inte kan ta ögonen ifrån. En tjej som får mig att känna mig väldigt fin och uppskattad och väldigt speciell. Och för varje dag som går här inne så blir alla känslor bara mer och mer äkta. Så att den tjej jag kommer välja att bli tillsammans med idag är... Nästa kille att välja är Viktor. Den tjej som jag kommer att välja ikväll är en tjej som får mig att känna mig speciell och uppskattad. Och för varje dag som går så växer hon starkare i mina ögon. Och jag vet att jag har mycket mer kvar att ge och att det vi känner för varandra är någonting som aldrig kommer att försvinna. Den tjejen som jag väljer att bli tillsammans med är... Karin. Då är det Johans tur. Ja, det är lika nervöst varje gång. Men ja, den här tjejen har gett mig nobben två gånger innan. Men som alla känner mig här inne så är jag en väldigt envis person och jag hatar verkligen att förlora. Det tror jag alla verkligen uppfattat dig. Men jag vill verkligen ge dig en tredje chans och jag hoppas verkligen att hon vill göra detsamma. Och hon är otroligt vacker ikväll. Så att den tjejen jag väljer att bli tillsammans med är... Nej, men Johans motivering var... Den var jättegullig. Jag var faktiskt så här... Det var jätteskärmigt. Det var fint sagt. Jag gillade det. Det var jättefint. Det där var svettigt. Det känns skitbra verkligen. Hon är ju den som jag verkligen har haft något så här stort intresse för här inne. Och som sagt, jag har blivit nobbad två gånger. Nu får jag verkligen en chans att välja henne som partner. Och ja, vad fan, kan det bli bättre liksom?